Oh, yo, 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 yo. Bra! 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 Kom igen! Melker! Kom! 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 Kom!
Håll käften! Ut nu! Får du spela med? Kom igen nu! Jag kan inte hålla på. Kör vi! Rätt sida! Bollen går! Gå Felix, gå, gå, gå! Tro på det! Mycket bra! Thank you.
Albin! Jonathan! Kom! Det är 10 kvar. Byt kant med dem nu då. Noah, byt kant med Emil. Emil, byt kant med Noah. Prime. Här, Bauer! Bra! Bra time! Simon! Welcome in!
komma. Fessa! Elke bakom dig! Bra i! Säng! Byte! Säng! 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 Byte! Det ska bort, kappa! Kom igen, du går på bollen! Bra! Oi. Såja! Yes, Jocke! Jocke! Ja, men får du gå insläppta? Ser du bara insläppta? Blås av nu, Duma. Ja, men Duma gillar dem. Alltså, nej, jag har inte riktigt min boll. Blås av! Alltså, Duma är älskad. Jag är så skall! Ja, han måste blåsa nu. Kör, Jonte! Bra, Jonte! Bra! Hej! Bra här, man! Nils! Det här är 两个屁啊！隔了这么远还晾什么人家？
där, men de fattar inte att det var offside. Jag är Yeah! Oh.